Då välkomnar vi er till Globen den här kvällen. Det är en halvtimme kvar till den stora fotbollsgalan. Och vi kommer vara med er hela vägen fram den här aftonen. Och Olof, vi kommer ha en del prominenta gäster den här kvällen också. Ja, vi har ju den största i de här regionerna just nu. Kenny Bakircioglu, sen kommer Max Rosenberg, gammal lagkompis där från Racing Santander. Och sen Nilla Fischer som ju kan vinna diamantbollen, som spelar i Wolfsburg vanligtvis. Och faktiskt tagit ledigt från Champions League-uppladdning för att komma hit. Mm. En del av vinnarna ska vi försöka kalla hit under kvällens gång då vi finns med er på fotbollskanalen.se och TV4 Play. Och den första alltså, du var tidigt här Kennedy. Vi hade 19.34 schemat, men du står här och trampa redan 5:30. Ja, exakt. Jag är proffs, jag försöker hålla tiderna. Ja. Det är Nanne som har infört. Ja, exakt. Nanne är väldigt hårt på det där också. Nej, men jag har alltid försökt hålla tiderna faktiskt. Det har funkat bra. Det finns nog många, tror jag Kennedy, som har velat vara i dina skor den 2 november. Vad var det du gick igenom egentligen i... under den här matchen då, som var det 90 minuter, där du först missade straff och där jag hade 0-0 i paus och missade allsvensk plats just då? Ja, det är klart, det var en väldigt tuff situation. Jag fyllde år den dagen och vi hade allt i egna händer och jag kunde självklart avgöra det också. Och det är klart att det var jobbig situationen när jag får missa straffen. Men sen efter 5 minuter sa jag till mig själv att det är inte över, utan jag kan fortfarande göra det här. Och jag kände liksom att jag kom in i halvtid där jag gick in i min egen värld och sa att det här andra halvleken kommer bli ett bra minne liksom, och vi kommer se till att vi gör det här tillsammans. Sen kom ju den här frisparkssituationen där som jag kände att perfekt läge för mig, och får den över muren så sitter den, och det var precis det som hände och jag fick göra 1-0. Och sen fick jag ta revansch igen på honom på en straff. Där jag inte ville ge mig. Jag ville ha revansch. Nej, jag ville ha revansch. Han släppte den till dig ändå alltså. Ja, jag sa det till Pablo att det är så härligt. Skön kille också, Pablo, som också ville kanske ta den. Och då sa jag att Pablo, ge mig den här, så vill jag gärna ta en revansch mot honom. Så kanske det kan leda till att jag vinner skytteligan dessutom också. Jag har ingen koll, men det kan bli så. Så han sa det, självklart ska du ta den, Kenny, absolut. Så att han hade varit i hans situation, så hade jag gjort precis samma sak också. Så att, det är fantastiskt att jag får göra 2 mål och vi tar steget upp till Allsvenskan. Kan inte bli bättre födelsedagspresent. Tillbaka i din gamla klubb Hammarby, lite kung på Söder kan jag tänka mig även på natten där. Är det inte lätt att sväva iväg om man är som du i det här läget? Det var mycket känslor, tro mig. Vi kom dit till Kvarnen och det var en sån otrolig stämning där. Alla var helt... ja, de var så glada och stolta. Det var folk som liksom verkligen kom fram till en och bara grät framför en av lycka liksom. Och då förstår man ju hur stort det här är egentligen för de här människorna som har fått vänta 5 år i Superettan. För mig så var det det enda jag ville när jag kom tillbaka, att se till att Hammarby går upp till Allsvenskan. När min dröm gick uppfylld så kände jag, vad skönt, jag har lyckats med det här. Och som sagt, det som hände på Kvarnen utanför där när jag kom ut, skulle åka med taxin, blev kvar typ 15 minuter i taxin. De skakade hela taxin så att taxichauffören blev livrädd och sa att han kommer gå därifrån nu. Så han, du kan inte lämna oss, sa jag till honom, du måste vara kvar. Till slut fick vi lugna ner dem på något sätt och sen fick vi åka vidare till kaféet och fira där också. Så att, en fantastisk kväll. Hur ser du på Kennedys säsong här? Som blev han har ju tagit den roll som han har gjort, som han behöver göra, och i ett lag där han är liksom den det snurrar kring. Man var ju lite osäker i början när han inte satsade 100% på dig. Men sen växte du in i det och jag menar, det känns ju också som du är starkare på frisparken på straff. Ja, det känns som lite tvärtom. Det borde inte vara så, men... nej, men jag känner faktiskt, jag har sagt det, jag känner mig i jättebra form. Jag har tränat hårt. Det har varit lite jobbigt för mig att spela på konstgräs. Jag har inte fått till tekniken. Det har varit ett hårt jobb som jag har lagt ner på det. Och nu känner jag att allt sitter liksom. Det är precis det här med timingen, touchen och allt det här. Det sitter som det ska, och då ger det oftast resultat också. Och det är klart att straffarna får jag väl se till att slippa på lite bättre faktiskt. Jag är inte så nöjd med mina straffar. Även om jag ska vara ärlig, 2 av de 3 så är de inte dåliga, men den sista mot Jönköping var jättedålig slagen. Så att
Men det ska förbättras. Bara de som går in är bra, brukar jag säga. Ja, så är det faktiskt. Jag menar, folk på Södermalm går med lite krump i magen. Du har inte förlängt ditt kontrakt. Vad händer? Nej, det har blivit så intensivt allting. När sista veckan där det skulle avgöras mot Jönköping, då satte vi ner oss lite snabbt och diskuterade. Det viktigaste ändå är att Hammarby vill ha mig kvar och vill förlänga med mig, och jag vill dessutom känna att jag vill fortsätta, och det är där vi kan i alla fall ha en början. Sen allt annat blev ju väldigt intensivt och hastigt, så att nästa vecka kommer vi diskutera där, och jag hoppas självklart snart att vi ska hitta en lösning på allt och det ska bli av. Så de kan vara lugna? Ja, det hoppas jag. Absolut. Ja, ja. Absolut. Hur är det att vara på en fotbollsbana som den här nu då för din del, känner du? Vad sa du? Hur är det att vara på fotbollsbanan här ikväll? Nej, men det är som alltid. Det är kul att vara på fotbollsbanan. Tycker det är trevligt. Det är fina priser. Jag fick ta emot ett fint pris. Det här kommer bli ett minne för mig. Så att jag tror att det är det för många. Alla uppskattar fotbollsgalan. Det är jättefint att vara här. I bakgrunden tågar ju landslaget in. Det är ju många som vill ha med dig där med dina frisparkar. Så. Skulle du inte varit med där nu? Det är klart att jag skulle varit med där. Självklart. Men det är så situationen är. Och jag kan inte göra så mycket åt det. Jag önskar landslaget och allihopa all lycka. Jag hoppas att de verkligen lyckas och presterar bra och gör det bra. Landslaget är något stort för många, och det är det för mig också. Kenny, måste du snäppa upp om du blir allsvenskan igen? Du har ju spelat på väldigt hög nivå tidigare. Har du i dig, och hur lång tid framöver har du dig i sådana fall? Det är svårt att säga. Men jag har ju fått mycket hjälp av Claes Hellgrens träning som gör mig väldigt stark. Jag menar, om man tittar för det här året, som är hela året, så känner jag mig inte dugg gammal på något sätt. Utan jag känner att jag kan prestera även i allsvenskan. Så det är jag inte rädd för, utan kan jag bli skadefri och känna att jag kan träna på bra och hårt, så vet jag att både jag och laget kommer göra bra prestationer. Mm. Hur tror du Bayern kommer klara sig allsvenskan nästa år? Det snackas ju om 5, 6 och 7 nyförvärv kanske. Ja, alltså, mycket hänger på vad Mats Engblad och Nanne Bergstrand får in för spela och vad de kan förstärka med. För att det de har idag, det räcker inte riktigt, de måste snäppa. Sen får man ju titta på Örebro som blev sexa. De lånade in Norden Gersvik, Daniel Sobalens, lyckades med några nyförvärv och fick det här. Hade en väldigt bra grund, och så att det hänger på det. Sen hade Örebro bara varit nere en säsong. Hammarby har varit nere längre. Det gör också att steget upp är svårare. Bredden finns inte där. Om du bara kort vill beskriva er målsättning som det känns just nu. Första året med Hammarby, vad tror du är realistiskt? Om jag ska vara ärlig så är det så här att vi har sagt till varandra att vi vill bygga någonting som ska utveckla det här för att det ska bli hållbart i allsvenskan, som Nanna har sagt tidigare. Jag tror att kan vi bygga på det här och jobba med det här varje dag och träna hårt på det här, så är jag faktiskt inte alls orolig till att vi kan vara lätt i alla fall ett mittenlag. Det tror jag, med självklart några förstärkningar som Olof sa precis här. Så att förstärkning kommer alltid behövas. Man får inte glömma superettan allsvenska. Det är ändå ett kliv. Man får inte glömma det. Det är bra lag. Det är smartare spelare. Det är bättre kvalitet på spelarna. Så att, men jag vet, som jag har sett, det finns kapacitet i det här laget. Men självklart, lite nytt förvärv, det skadar ju inte. Känner du? Vad kul att du kom hit. Tack så mycket. Och att du var tack. I så bra tid. Ja, tack så mycket. Tack. Vi ska från den här studien nu lämna.